day we escape losing all. Idag är dags, damer och herrar, för 20 000 kalorier på 24 timmar. Kasper, idag är vi på Polisens nattklubb och jag ska se vi har grabbarna här, 10 stycken groggar, så ska vi få se vem som gissar rätt på innehållet. Fan, det är inte som att det börjar se jävla bra ut. På Stockholm Burgerfest, det är en skönt drag, det är skönt häng. Jag tror de öppnade det bara för så här 40 minuter sedan. Någonting som sticker ut här är köttet. Det är väldigt fin kvalitet på köttet. Den är lite rosa. Saltgurka kom in lite sälta. Jag skulle uppskatta om osten var lite mer smält. Okej, så då startar jag min diet, min def, om man vill kalla det diet, def. Samma grej egentligen. Det är 22 piller då, 2019. Och nu är det dags för mig att dra en cut till summer. Så jag får den här summer shreds liksom. Det här kan man inte gå ut med på stranden liksom. Nu drar vi till Ayia Napa, fett nice! This is the future. Evolution.
is the future. Hallå Samuel, grattis! Grattis! Tack så mycket. Jag tar studenten idag och det kommer bli fett nice. Rida master på vågen, tjena. Det blir studenten! Kom igen, rida studenten idag! Kom igen, kom! Mina bra betyg! Yo man! Idag har jag uppkörning, jag ska liksom ta bilkörkort och förmodligen ska jag teoriprov också. Och så ska jag hämta min bil idag. We both have thoughts of leaving. When thoughts get thrown around, but we keep going on believing. And on to our all cried out, 'cause we don't feel like throwing it all. Välkomna till mitt nyöppnade gym. Hej min. Så nu är vi i gymmet då helt enkelt. Och jag har inte så mycket i det här gymmet egentligen. Det första vi ser då, det är två hantlar. Vikten vet jag faktiskt inte riktigt vad det är. Jag tror det är 16 kilo hantlar styck. Så det är nice, kan du pumpa lite där om du vill. Lite bickor, du kan köra lite trickor, lite axelpress. Och du då? Till mitt lag. Zooma in, zooma. Varför ska du sådär då? Dulle snackar skit med Siri, typ såhär, Siri, fuck you, såhär. Hon bara, hum. Och sen bara, han bara typ, och bara, skickar sms till, skickar det till. Du skickade det till ditt fotbollslag? Till min, ja, min tränare. Det var häftigt. Vad händer? Och Daniel, du vann med 2 minuters marginal. Fan. All right, vi befinner oss just nu i Stockholm City. Det är faktiskt Alla hjärtans dag. Ja, vi ska dra till Åre. Let's go!
ja, det är mycket, du vet, så här, snack om att nej, men det går inte att grilla när det är snö ute, och du vet så här, och vi känner så här, vad snackar ni om? Vi är de här liksom försvararna liksom, som konstant måste motbevisa att det finns en grillsäsong. Vi måste jobba för det. Vi ger inte upp, alltså. Vi kommer fortsätta göra det här varje vinter, för vi kommer inte låta folk liksom övertala folket om att det finns en grillsäsong liksom. Det här är, det är någonting som staten försöker pressa på befolkningen, manipulera. Det är Stefan Löfvens fel det här. Ja, då står vi här då, utanför Texas Longhorns i norra Djurgårdsstaden heter det väl, eller? Tror det, jag tror också det. Vi länkar Dumble annars. 1 kilo kött uppe, vad tror du? Jag är jävligt hungrig. Dags för Boy Fall Tees, del 2. Idag befinner oss i Göteborg. Ja, det är jag. Ni kan mitt namn. Ni kan mina börjare. Eller ja, ni kanske inte kan det. Jag heter Samuel. Sampe. Ja, ibland Sampe vet vi också till och med. Och idag är det dags för derby, skulle man kunna kalla det. Jag ska möta Joppe i en hamburgertävling på 1 kilo kött i hamburgare. Alltså vi satt nyss och pratade om att vi skulle försöka få hit en spirit. Jag svär på, alltså, min systers död att det var någon som kastade en glasflaska. Jag kan lyssna. Ja. Hi Kings, did you know that the hottest guy in YouTube Sweden just hit 200,000 subscribers? That's so cool. Congratulations, Sampe V2. Here is the 200k special video. I'm on it, I want it, but why do you seem to call in your eyes? I can't tell if you're here. Don't need.
happen to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a killer dragon for me. We run and go still every time. Whatever it is, I keep on trying. 'Cause it ain't hard to forgive when you know what it's like. That's why I'm better with than without you. You don't need to be prince charming to me. You don't need a killer dragon for me. Göra en fake profil Tinder åt Anton. You don't need to be friends charming to me. I just need this to be real. Den här videon kommer skapa 1001 Kristoffer. Är ni redo? Vad fan? Är ni redo? Alltså, jag såg en ping. Kille, på sista! Sista låten! Jag svarar! What the fuck?